Vilma. Hej. Vad är det för dag idag? Torsdag. Ja, vad innebär det? Att det är julafton. Oj, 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 oj. Och vi har julaftons frukostmys hemma hos mamma. Ja, vad blir det sen då? Sen så ska vi vänka lite. Ja. Och sen så ska vi gå. Till? Farmor. Oj. Vad roligt, vad spännande. Vad tror du händer där då? Vi ska få julklappar utav tomten. Mm. Och jag har till jättemånga. Mm. Vilka är det som ska vara med på julafton då? Gammelmor och gammelmoster och gammelbinter. Gammel. Vilka är det med då? Mamma och jag och pappa. Ja, och sen då? Saknar någon då? En liten tjej. Johanna. Just det. Hej då. Hej då. Vi ses.